Hur snabbt kan jag äntligen prata flytande svenska? Som svensklärare har jag sett många misslyckas, inte för att de utan för att de lär fel. Men jag har också sett vilka metoder som verkligen hjälper när man lär sig svenska. I denna video visar jag dig de bästa strategierna så att du snabbt och säkert lär dig svenska. Du får veta vad du bör undvika och vad du verkligen måste fokusera på. Så sparar du tid, gör färre misstag och når målet steg för steg. Slå gärna på undertexterna nu, då förstår du ännu mer och lär dig direkt. I slutet av videon ger jag dig dessutom mitt personliga favorittips. Det tipset har hjälpt mig mest i min egen svenskresa. Stanna därför kvar till slutet. Ge videon en like och skriv gärna en kommentar. Då kör vi igång direkt. Tips 1. Undvik det här felet. Många gör misstaget att i början läsa alldeles för mycket grammatik. De försöker lära alla regler utantill innan de ens börjar tala. Men just det bromsar dig. Svenska är ett språk du lär genom användning, inte bara teori. Grammatik är förstås viktig. Men i början bör du fokusera på enkla meningar och tydliga strukturer. Då förstår du snabbt hur språket fungerar utan att bli överbelastad. Ett annat fel är att bara lära enstaka ord. Många gör långa ordlistor och försöker plugga dem utantill. Men ord ensamma hjälper dig lite om du inte vet hur man använder dem i meningar. Lär hellre in korta nyttiga meningar som "jag är hungrig" eller "var ligger stationen?" Då förstår du både betydelsen och rätt ordföljd. Så lär du orden direkt i sitt sammanhang. Ytterligare ett vanligt fel. Många väntar för länge innan de börjar prata. De tror att de måste vara perfekta innan de får prata. Men det är fel. Du lär dig mycket snabbare om du tidigt börjar prata svenska, även med fel. Fel är inget problem. De är en viktig del av lärprocessen. Den som väntar för länge tappar ofta motivationen. Därför ska du så tidigt som möjligt börja föra små samtal. Prata högt med dig själv. Använd tandemappar. Eller öva med en språkpartner. Viktigt är att du blir aktiv. Att lära betyder att göra, inte bara läsa eller lyssna. Om du undviker de 3 sakerna går du mycket snabbare framåt och lär dig svenska med mer glädje. Tips 2. Vad du ska göra istället. Om du verkligen vill lära dig svenska behöver du rätt strategier. Många gör misstaget att vilja lära allt på en gång. Det leder snabbt till frustration. Bättre är att lära i små dagliga pass. Avsätt varje dag 20 till 30 minuter. Dessa korta regelbundna pass ger dig mer än 3 timmar en gång i veckan. Din hjärna lär sig bäst när den ofta möter språket. Det handlar inte om att kunna mycket på en gång, utan om att bli bättre steg för steg.
En annan viktig punkt är: lyssna på svenska i vardagen. Ju mer du hör språket, desto naturligare känns det för dig. Det kallas immersion. Du kan till exempel lyssna på svenska poddar, spela svensk musik eller se serier med undertexter. Även om du inte förstår allt ännu, vänjer sig hjärnan vid klang, rytm och ordföljd. Med tiden märker du hur du snappar upp allt mer. Och det sker helt automatiskt utan att du pluggar extra. Istället för att banka in enskilda ord bör du lära hela meningar. Varför? För då vet du direkt hur ett ord används rätt. Om du till exempel bara lär gå, vet du ännu inte hur man säger meningar med det. Men om du lär meningen "jag går till jobbet", förstår du betydelsen, ordföljd och grammatik på en gång. Så lär du dig mer naturligt och snabbare. En av de viktigaste strategierna. Börja prata tidigt. Även om du fortfarande gör fel. Även om du inte är säker. Du måste prata för att lära dig prata. Vänta inte tills du känner dig redo. Den stunden kommer ofta inte av sig själv. Prata med dig själv, läs högt eller hitta en språkpartner. Du kommer att märka. Ju oftare du pratar, desto säkrare blir du. Fel är helt okej. De hör till lärandet. Avgörande är att du blir aktiv. Språk lär man sig inte bara genom att läsa, utan genom att använda. Om du övar dagligen, lyssnar ofta, lär hela meningar och vågar prata, blir din svenska bättre varje vecka. Precis så lär du dig rätt. Enkelt, effektivt och med glädje. Tips 3. Sätt upp ett mål. Innan du startar din svenskstudie behöver du ett tydligt mål. Fråga dig: varför vill du egentligen lära dig svenska? Vad vill du uppnå? När du vet det blir lärandet mycket enklare. Med ett mål förblir du motiverad, särskilt de dagar då allt känns svårt. Jag har sett hos många elever. Den som har ett tydligt mål gör snabbare framsteg. Det handlar inte om att planera perfekt. Det räcker att du blir medveten om vad som är viktigt för dig. Vill du bo eller arbeta i Sverige? Vill du börja studera? Eller bara handla utan stress? Förstå läkaren eller träffa nya människor? Kanske vill du prata med din partners familj eller klara dig utan hjälp på resan. Ditt mål kan vara stort eller enkelt. Det viktiga är att du har ett. Utan mål saknar du riktning. Då lär du lite här och där, men går inte riktigt framåt. Ett mål ger dig en tydlig väg. Du vet vad du måste fokusera på. Ska du snart på jobbintervju behöver du andra ord än för semester. Vill du bara prata i vardagen behöver du inte svår grammatik utan praktiska fraser. Alltså, fundera nu på ditt personliga mål. Skriv gärna ned det. Läs igenom det om och om igen.
Ditt mål är din motor och hjälper dig att hålla i. Det handlar inte bara om att lära svenska, utan om att nå det som betyder mest för dig. Tips 4. Ha realistiska förväntningar. Många frågar sig, hur snabbt är snabbt när man lär sig svenska? Det ärliga svaret. Det beror på hur ofta du tränar, hur mycket tid och vilka metoder du använder. Om du övar varje dag kan du efter några veckor föra enkla samtal. Efter en månad kan du förstå och själv säga enkla meningar. Efter 3 månader kan du kanske klara dig ganska bra i vardagen. Men mirakel över en natt finns inte. De flesta överskattar vad de hinner snabbt och underskattar hur mycket de når med tålamod och daglig träning. Du behöver inte studera flera timmar varje dag. Det räcker ofta med 20 till 30 minuter fokuserad träning om dagen. Konstans är mycket viktigare än snabbhet. Om du övar regelbundet går du framåt steg för steg. Hjärnan behöver upprepning för att vänja sig vid nya ord och strukturer. Längre pauser gör det svårare att komma in igen. Därför är det bättre att lära lite varje dag än mycket en gång i veckan. På så vis håller du språket fräscht i huvudet och bygger sakta men säkert upp din kunskap. Att lära svenska är ingen sprint utan mer ett maraton. Men med en klar plan och realistiska mål kan du komma väldigt långt. Kom ihåg, varje framsteg räknas, även om det är litet. Fortsätt, jämför dig inte med andra och lita på din väg. Om du håller i kommer du se hur din svenska blir bättre dag för dag. Tips 5. Konkreta tips och metoder. Vill du snabbt och effektivt lära svenska behöver du enkla, praktiska metoder du kan använda direkt i vardagen. Ett av de bästa knepen är att ställa om mobil och dator till svenska. Det låter som ett litet steg, men har stor effekt. Du ser många ord och fraser varje dag, helt utan extra tid. På så vis lär du automatiskt ord som du ofta behöver, som inställningar, meddelanden eller wifi. Den ständiga upprepningen hjälper dig att få in språket snabbare. En annan bra metod är att omge dig med svenska så ofta som möjligt. Lyssna på svensk musik, se serier eller filmer på svenska och hitta poddar som intresserar dig. Det spelar ingen roll om du redan förstår allt. Viktigt är att du vänjer dig vid språket. Om du vill kan du slå på undertexter. Då tränar du hörförståelse och läsning samtidigt. Det är extra effektivt om du väljer innehåll du gillar. Då stannar du kvar längre. Om du pratar svenska, inte bara ensam, utan också med andra, lär du dig ännu snabbare. Skaffa därför en partner att öva med. Det kan vara någon i din familj, en vän, en tandempartner eller en online-mentor. Det finns också stora språkcommunityn som på Discord där du hittar andra som lär sig svenska.
Utbyte med riktiga människor hjälper dig att använda språket aktivt. Även språkappar eller onlinekurser kan vara mycket hjälpsamma. De ger dig struktur och hjälper dig att studera regelbundet. Många program är flexibla och går lätt att passa in i vardagen. Se dock till att du inte bara lär ord utan även jobbar med riktiga meningar. Fokusera framför allt på vanliga ord och meningsmönster. Du behöver inte kunna tusentals ord. De 1000 vanligaste orden räcker för att förstå 80% av vardagliga samtal. Om du behärskar dem kommer du väldigt långt. Alltså, gör din omgivning svensk, lyssna ofta, prata regelbundet, använd bra verktyg och håll dig till viktiga ord. Med dessa enkla metoder når du målet snabbare än du tror. Tips 6. Mitt personliga tips till dig. Till sist kommer mitt personliga favorittips. Det har hjälpt mig och många av mina elever allra mest. Börja känna språket. Svenska är inte bara grammatik och regler. Det är ett levande språk med känsla, klang och emotion. Om du vill lära snabbt måste du börja leva med språket. Skratta åt roliga fraser, lek med ord, tala högt, var nyfiken. När du har kul lär du dig mycket lättare. Hjärnan minns saker bättre när känslor är med. Det betyder, när du lär med glädje fastnar mer. Lyssna på roliga dialoger, upprepa meningar med betoning, spela små vardagsscener och var en aktiv medspelare. Ju mer du känner språket, desto naturligare blir det för dig. Och just det är nyckeln. Lärandet ska inte kännas tungt. Det får vara roligt, högt, levande och ibland lite galet. För just då går det snabbast. Du kan klara det. Verkligen. Alla kan lära sig svenska. Även du. Det spelar ingen roll hur gammal du är eller var du börjar. Viktigt är bara att du fortsätter. Det kommer dagar då allt känns lätt och andra då det är svårt. Det är helt normalt. Ge inte upp om du går långsammare fram ibland. Varje litet steg för dig framåt. Fortsätt även när du gör fel. Fel är inget tecken på svaghet utan en del av lärandet. De visar att du försöker och just det leder till framgång. Du behöver inte vara perfekt. Det räcker att bli förstådd. Om du studerar regelbundet, omger dig med språket och inte ger upp blir du lite bättre varje dag. Och plötsligt märker du att du förstår mer, kan uttrycka dig och bara börjar prata. Precis det är målet. Behöver du stöd hjälper jag dig gärna. Men oavsett vilken väg du väljer är det viktigaste steget att fortsätta. Dagligen. Med glädje. Med tålamod. Du är på rätt väg. Håll i.